Så där. Jag ska ta och beräkna med överslagsräkning. Här kan jag ju antingen då gå till hela hundratal så jag avrundar den neråt till 400 kronor. Och jag avrundar den här uppåt till 400 kronor. Och då blir det ju 800 kronor totalt sett. Eller om jag vill räkna lite grann jag får ett svar som stämmer överens lite bättre. Så ser du här att 382,50 Här kan jag avrunda till Eller vi Gör det här till 400 kronor. Och när jag gör det här till 400 kronor Så har jag ju höjt det här med 17,50 ungefär. Och här då om jag tar bort 17,50 så kommer jag till ungefär 410. Så jag skulle kunna tänka mig att jag har 410 kronor där plus 400 och då har jag 810 kronor. Om jag gör det med överslagsräkning sådär.